Hej! Det här är väl säkert mitt 10:e försök på videobloggen nu ikväll, för jag får telefonsamtal om min Xperia hela tiden. Så jag har fått avbryta ett antal gånger precis då jag nästan är färdig. Idag har jag varit i skolan, för jag läste ut min bok Holes. Och så har jag fått sett filmen, och den var jättebra. Men jag är bara lite så här ledsen för att jag kan inte hitta någonstans i Sverige att köpa den. För den var riktigt, riktigt bra. Så jag rekommenderar den till er som orkar leta. Den kanske finns att hyra någonstans. Men utöver det så hann jag gå upp till DBT:n en liten stund. Men vi har en fläkt i rummet som går upp i taket om det inte går att stänga av. Så det låter som fan. Och alla sitter och stör sig på den, så till slut så blev jag räddad av Gunther som skulle köra mig till tandläkaren. För jag ska få tandställning. Och skulle vi åka och ta en Gardasil-spruta, min sista, mot livmoderhalscancer. Men som vanligt så blandade jag ihop dagarna, så dit ska jag på torsdag. Och som ni kan se så har jag flätor ganska ofta, men det blir ännu oftare nu för att jag har färgat håret ljust, men jag hann bara färga underhåret. Jag hade 4 burkar, men det räckte inte. Så jag är orange här nere och mörkbrun här uppe. Så jag måste bestämma mig, och tills dess så får jag flätor. Annars ser det ut som jag har en jätteljus hårförlängning på mitt mörka hår. Så att jag får se. Och videobloggar passar väldigt bra just nu för att jag har lösnaglar på mig. Och det kan bli lite jobbigt att skriva på tangenterna. Och så ikväll så har jag varit jättesnäll och hjälpt till Gunther med maten. Fast det inte var min mat då. Vi åt potatismos. Och nu så vet jag faktiskt inte vad jag ska göra. Jag har ingenting mer än att svara på telefonsamtal. Men det var väl allt jag ville säga. Godnatt eller kväll eller... vad som helst. Hej då!